Let me see. Hej. Hej. Vad heter du? Jag heter Robin. Hej Robin. Hur många år är du? 5. Hej. Känner du Annette? Mm. Vem är det? Det är min mamma. Är hon där? Ja. Kan du hämta och ropa på henne? Ja. Ja. Tyst, jag spelar bingolotto och så. Mamma är hemma. Vad sa du? Mamma är inte hemma. Är inte mamma hemma? Robby, vem är det som är hemma där då? Pappa. Hämta pappa då. Han är på toa. Yes. 5. Jag söker Yvonne. Yvonne? Ja. Vem är det? Är hon hemma? Ja, hon är hemma. Vad gör hon då? Ja, det vet jag inte. Du. Tittar hon på TV, tror du? Ja, det är väl inte omöjligt. Vad brukar hon titta på vid den här tiden? Ja, det vet jag inte. Vem är du då? Ja, det vet jag inte. Nej. Vem är du? Jag ringer från Sveriges populäraste TV-program. Ja. Vad tror du jag ringer ifrån då? Ja, det vet jag inte. Det vet jag inte. Det är bra att ni skriver tydligt och klart när ni skickar in här också. Ja. Hallå? Ja, inte Ingegärd, inte. Vad säger du? Jag söker Ingegärd Ragnarsson. Ja, vem fan är du då? Vi ringer ifrån Bingolotto i Göteborg. Har du Ingegärd där? Jaha. Ja. Det är ett ordentligt.